Hallå YouTube och välkommen tillbaka till Minecraft. Vi tog beslutet att vi skulle ta och ändra våra planer lite grann. Vi kommer inte att försöka döda Wither. Vi insåg att det kommer ta så lång tid att försöka hitta eller få tag i alla Wither Skulls. Så vi tog beslutet att vi ska försöka döda Ender Dragons Det. Och det innebär att vi måste hitta Endportalen. Och vi hade ju 3 Ender Pearls, så vi gjorde om dem till Eye of Enders. Och nu ska vi försöka lokalisera den här portalen helt enkelt. Är du med mig, Jonathan? Ja, jag vet inte vad vi ska göra, men visst vi... Jag sa precis vad vi skulle göra. Jo, men jag har ingen... Vi måste lära dig lyssna, hörru, tror jag. Ja, men jag vet inte du lyssnar väldigt dåligt. Ja, men jag hörde vad du sa, men jag fattar inte vad vi ska göra. Följ efter... Var den här en flyger? Följ efter den. Ja, kommer den flyga? Ja, den kommer flyga iväg nu. Kolla åt alla håll samtidigt. 3, 2, 1. Prov. In mot skogen. Nej, det gick sönder första gången! Är du seriös? Ah, den gick sönder! Vad betyder det? Ja, det är dåligt. De, alltså... Nu har vi bara 2 kvar. Ja. Alltså, de där kan hålla liksom typ 10 gånger. Den här höll en. Okej, men vi ska här åt det. Vi ska springa en liten bit in hit. Kom här. Okej. Det kanske betyder att den är precis under våra fötter. Nej, då skulle den åka neråt. Hopp. Hopp, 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 hopp. Så, upp. Så. Vänta lite, jag måste bara göra en sak innan vi går någon annanstans. Ah, du är så seg. Nej, men... Uka! Jag ska komma ihåg vilka koordinater vi är på så att vi inte glömmer bort någonstans. Ah, det kan vara bra. Var är du nu någonstans där? Här uppe. Okej, jag tänkte hoppa upp här uppe och så skickar jag vägen i. Ja. Där, utöver havet. Mot havet! Och sen försvann den. Vart tog den vägen? Den åkte upp i trädet. Trädet? Ja. Vart tog? Där. Där, kolla nu. Va? Vart tog? Där! Alltså den åkte upp i trädet och stannade, eller försvann. Men vart i trädet? Vilket träd? Men i trädkronan. Vilket av dem? Där! Det jag kollar på nu här, det som jag går mot. Den höga? Här, det här trädet som jag står och kollar rakt in i just nu. Men varför hämtar du inte för då? Jag visste inte om man kunde göra det. Så, Är du säker på att du har det här? Ja, det var ju något av träden i alla fall. Jag tror att det var det. Kan vara det här, tror du. Oj, nu är jag hungrig nu igen. Du är hungrig nu igen. Nu blev jag kickad från servern. Vill du inte vara med längre? Varför blev jag kickad från servern? Fråga inte mig. Nu är du tillbaka i spelet igen. Ja, så att den är inte här uppe. Jag försöker bara. Men, det laggar! Jag tror det är så att den åkte ut i havet, sen så laggade det för dig så att den ser ut som att den flög tillbaka. Tveksamt. För den är inte här. Så. För nu har vi en kvar. Okej, jag tycker vi gör så här att vi gör båtar och så åker vi ut i havet. Okej. Har du en workbench? Jag har gjort en bit här. Jag gör en båt där också. Var är du? Jag är uppe i trädet, jag är på väg ner. Var är du nu? Här, nere vid havet. Jag är här. Varsågod. Säker? Du, vilken ful båt. Nej, du, jag har Aja vänner nu. Varför har du det? För jag gick upp i trädet, så måste den ha legat precis när jag kom upp utan jag märkte det. Titta, kom nu. Men hur ska jag göra då? Sätt dig i båten och åk. Vi åker häråt, för den åkte ju häråt. Så den är ju här borta någonstans. Se upp för bläckfiskarna. Och jävla mycket bläckfiskar va? Ah! Ett stim. Undrar om portalen kan spåna i vatten. Det finns ju vattentempel så. Jo, men det är inte samma sak. Ah! Det laggar! Ja, du.
Tänk om vi hittade ett vattentempel någonstans. Vad coolt. Alltså, bara rena slumpen liksom. Att vi är ute lite efter en portal och så. Vad gör du? Vad säger du? Varför är du slumpbort för? Det laggar lite. Nej, men tänk om vi letar efter en portal och så hittar vi en... Skulle vi haft min X-ray-karta så hade det gått mycket enklare att hitta. Ja, verkligen. Shit, vad smart det hade varit. Det har varit sånt himla fuskade. Det har varit så himla smidigt. Okej, kasta iväg dina ögonen nu. Jag gör det då. Du klickar med den. Där! Follow it! Försök att landa under den så att du... Det gick den sönder. Två gånger klarar den av. Bra där. Ja, vi åker här ut. Fortsätt åka ut. Men det finns typ så här att om man kastar två stycken Avengers så kan man räkna ut att hur långt den passerar åkte och vilken riktning den åkte och sådär jättekomplicerade grejer. Varför gjorde du inte det då? För att det är jättekomplicerat, jag vet inte exakt hur man gör. Oj, det var land. Ja, jag tror vi hoppar upp här. Alltså det kan jag vet inte, men det finns en process kan man räkna ut det. Det är typ... Frågan är efter, men du råkar inte ha obsidian med dig. Varför skulle jag ha med obsidian? För då skulle vi kunna göra den till Ender Portal. Aha, du menar så. Nej, det har jag inte med. Vilket gör att jag har en till Avengers dock. Kom ihåg vilken riktning vi går nu. Vi ska tillbaka sen också. Nej, men jag tog ett kort på koordinaterna. Det gjorde du. Det är bra. Jag har ingen mat däremot. Ingen alls? Nej. Här då. Så du vägen? Här. Okej, jag skickar vägen här nu. Okej. Ah, vi ska här till fortfarande. Vi kommer nog behöva åka över havet här igen, tror jag. Min båt gick sönder. Jag har min skål som jag kan åka i. Min båt gick sönder. Så. Nej. Och så här. Och så där. Vad roligt det skulle vara om vi måste åka tillbaka hela vägen. Tillbaka till vårt gamla ställe. Alltså, den är typ precis bredvid här borta med nu. Ja, det är liksom så här bara... Ja, det har varit jobbigt. För det är väl typ åt det här hållet? Nej, det är inte riktigt va? Jag tror något håll är. Ja, något håll är det helt klart, men jag tror inte det är häråt. Okej, jag tycker att vi åker... Jo, det är åt det här hållet. Vi åker söderut, vi... Ja, fast vi... Ja, jag vet inte. Vi är bara 1200 block ifrån, men annars så är det ju rätt. Jag tycker att vi åker till en till land här bort någonstans. Och sen trycker vi vägen en gång till. Nej! Nej! Åh, vad du med! Jag tänkte att om jag håller in skift så går det snabbare. Nej. Kontroll möjligtvis. Jo, men jag är FPS-spelare. Då ligger Rush på skift. Det går ju snabbare då ju. Faktiskt gjorde det. Nu laggar det för mig. Så vi hoppar i land här och så ska vi se ifall vi kan... Stopp! Oh, shit! Stanna, du laggar massor. Oj vad det laggar. Så. Akta min båt. Min nej. Båt då? Kladdiga bagga, min båt rymmer. Kanske för att du slår på den. Det här var ett jättestort land ju. Kolla, vilken fin liten ö här borta med massa blommor på. Ja, här kan vi försöka överleva. Ja. Ska vi göra Robinson Crusoe episod? Ja, det kan vi göra. Jag hade med den. Ja, den kan vi leva på också. Så, jag kastar iväg Avengers här nu. Nej, jag ser nog jag ska komma upp. Åh, ko! Åh, gratis sten. Va? Gratis sten? Det är grått system, sa jag. Jaha. Hej, det är gratis sten! Ja. All sten brukar vara gratis. Nej, det var inte så stor gratis sten. Okej. Ska vi skicka iväg Avengers? Vänta, jag måste ta mig upp här. Hup. Uh-oh! Ah! Du med det! Hjälp mig! Jag vet inte, varför försöker? Simma bara upp för vattenfallet? It's hard.
Du är helt otrolig, vet du. Nej, tack. Du är inte så duktig heller. Nu är det natt. Har du säng med dig? Nej. Men vi är mitt ute i havet, så inte någonting kommer att skada här. Okej, jag kastar iväg den här nu. Men vi kommer inte kunna se den. Jo då, där borta. Följ efter, jag vänder. Nej, drar du till vattnet! Nej! No! Oj, vad djupt det var här. På den där. Ser du den? Jag har den. Simma upp igen! Fort! Simma! Oh shit, jag kommer dö. Där är botten. Jag kommer nog dö. Nej, jag blev väldigt rött. Vilket håll var det? Min båt gick sönder. Här åt då. Men du är ju helt otrolig. Nej, du är inte så dålig du själv heller. Gör en ny båt fort då. Men jag har ingen workbench. Men du får väl göra en workbench då. Ja, vänta lite. Ta lite lugnt. Stressar. Amatörer. Vad kallar du mig? Jag kan inte jobba så här. Jag har inte tillräckligt mycket med plankor. Ja, men du får väl hugga ett träd då. Jag har ingen nix. Jag har väl en hand. Vänta. Ja, vänta. Du är med. Ja. Vänta, då gör jag så. Där så. Där så. Så gör jag så. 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 Det här är bästa gameplayet någon någonsin har sett. Står och kollar på mig medan jag... Kom igen nu! Där. Vänta. 1, 2, 10, 5. 5, 6, 7, 8. Och så gör du en yxa först också. Men jag behöver ju trä. Men du kan hugga trä utan att använda yxa. Det tar ju tid. Ja, men det går. Ja, men tyst. Kom igen nu. Kommer jag. Får jag en massa blommor för? Det är ditt fel. Okej, vet du vilket håll vi ska åka nu då? Ja, häråt. Nightly adventures, cause we're going at night. Oh yeah, control makes it go faster. I'm sailing. Du, vad ska du? Vad? Vad ska du? Jag följer dig. Du är stilla. Nu blir jag kickad. Det blir du. Här kommer jag. Här är du. Vad säger du? Där! Ah! Hallå! Nu förstör du nästan min båt. Du pratar om. Du förstör nästan min båt. Okej. Ser vi, kom igen! Vet du var vi är på väg någonstans? Ut i vattnet. Jo, men vart någonstans ut i vattnet vi är på väg? Ja, det är jobbigt om vi inte åker rätt nu. Jag inte, alltså, vi kan ju byta riktning lite grann sådär liksom, så jag vet inte. Är det här närmsta portalen såhär? Why? Bläckfisk. Ja, men det är inte så långt kvar, kom igen. Follow me! Jag har inte så mycket mat. Jag har inte så mycket mat, men det finns säkert mat. Det är en ö här framme, så jag kan nog döda ett djur här. Kom igen. Jag tror på dig, Jonathan. Din chestplate glimmar. Gravel. Det är som att svära på Minecraft. Gravel. Kom inte på det. Säg gravel istället för min gang. Gravel. Your son of a gravel. Gravel hole. Ja. Yeah. Gravel you. Bloody gravel. Nej. Okej. Var är vi någonstans? Vi är på nu. Kanske träffa på din hund snart. Ja, just det! Yes, det är någonstans. Ah, massa creepers! Ja, det är massa creepers. Men du är vatten, så det är ingen fara. Men, ta lite in ön här borta. Jag är på nu här. Ja, men här borta. Vi måste ta oss upp lite så vi kan följa Eye of Ender lite bättre. Enderman! Döda Endermanen! Döda! Min båt! Stanna båten! Nej.
Vad är det? Kollar du på honom eller? Ja. Men du ska inte kolla på honom. Du är en himla amatör, vet du? Kolla på Edmunds. Så. Vad är han? Jag vet inte, han rapporterar bort sig för du kollar på honom. Man ska inte kolla på Edmunds. Han attackerar väl det? Nej. Man kollar på, på benen på dem när man ska döda Edmunds. Amatör! Du kan vara en amatör. Nej, här är han! Var? Här, aj, aj! Nu är zombies och spindlar och allting på en gång. Ingenting. Okej, okay, jag kastar Ivan. Boom! Åt andra hållet. Tittat. Där. Svinga ut. Bidibidim, bim, bim, bidim, bi. Hua, hua. Hej, Haggis. Batman! Hä? Mm. Ska det vara din Bane impression? Ja. Batman! Jag måste låta mycket mer förvånad där. Batman! Nej, nej. Sen... What matter is our plan? Åh, häxa, häxa! Är det din plan? Massor med skelett, jag kommer dö här. Var är du? Här. Alltså, om du ser här så kan jag inte hjälpa dig. Där borta ser jag dig. Badabadan, den den di di du da. Hua, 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 hua. Alltså jag kommer dö. Var är du? Här, hej då. Nej, du dör inte. Jag känner dig. Nej, här. Ta den här! Okej, vi måste skaffa mat nu för det är det sista jag har. Såg lite grisar där borta innan. Här, ja. Jag dör med min... mitt svärd så får vi gillat kött. Se om jag hade tillräckligt att göra en... Shit, om jag spindlar var här. Workbench. Här, jag har lite mat till dig nu. Lite mer gris hade inte varit fel. Okej. Var är du någonstans? Jag är här. Kom till mig. Jag ser dig. Du är låg igen, hörru. Här är mat. Är det creepen! Om du inser hur mycket jag räddade det där precis. Inser du hur mycket jag räddade dig precis? Va? Inser du hur mycket jag räddade dig precis? Nej, för att jag stängde av ljudet. Nej, jag fixade med... Det stod en... Alltså, det kom en creeper och exploderade precis bredvid dig. Vad sa du? Vad hade hänt, sa du? En creeper kom och exploderade precis bredvid dig. Är det därför det är en massa jordhål här? Men jag hann inte få fram svärdet, men för jag hann pilbågen och han slog bort honom lite grann så att han exploderade lite längre bort. Där man, alltså han stod precis bredvid dig. Okej. Okay. Här har du mat. Jaha, hade du till den rent tillaget? Ja, jag har ju fire aspect mitt svärd, jag får ju färgglätt direkt. Kunde du väl sagt innan jag gjorde de här? Det sa jag faktiskt direkt. Nej, sa du inte. Det gjorde jag visst det. Du ljuger så bra. Ja, vilket håll ska vi gå åt? Något håll, vänta. Jag ska försöka hoppa upp en högre plats. Men jag kan döda creepers, jag fattar inte varför. Man märker att jag har blast protection på min setplate nu. Jag tog ett halvt hjärtaskada av det där. När jag stod precis bredvid en creeper. Hup. Kul. Oj, kolla vilket högt berg. Här är jag. Beredd att kolla. Var är du? Uppe i trädet, du gick förbi mig. Hur är det? Uppe i trädet. Här uppe, bakom dig. Där är du, hej. Kolla nu. Tittat. Där ut. Mot berget. Hup. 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 Ja. Visste du den? Ja. Let's go. Let's go. It's a me, Mario. Hua. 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 Ja. Hoho. Jippa. Ha. Hoho. Okej, så vi går upp på berget här och ser om vi ser vad som händer. Let's go.
It's a me, Mario. Okej, vi fattar. Ha! Ho, ho! Mario. Det var lite, det var lite mer. Hur pratar Luigi? Jag kommer inte ihåg hur han pratar. Hur pratar Luigi? Oj! Ja. Luigi! Me, Luigi! I'm scared all the time! Where are we going? Uffe berg. Nej, upp med dig. Ska vi upp? Upp. Upp vi go. Ausgehen. Let's go. Vad Luigi? Mario. Ja. Yoshi. Oj, det var väldigt likt, man säger. Okej, börja. Nej, jag ligger lite bakom dig. Du är så seg, nu är du låg igen. Fattar inte. Jag gör det egentligen. Jag gör ingenting, det är det som är problemet. Ja. Men vi får göra to be continued här, för att vi får måste avsluta det här avsnittet. Dun, dun, dun. Men vi hörs nästa gång, och jag hoppas att ni gillar, kommenterar, subscribar, och att vi syns nästa gång. Hej då!